Hej, jag heter Anders Wikström. Jag jobbar som lärare här på Popskolan mellan måndag till torsdag. Så jag är här egentligen hela veckorna. Jag undervisar i akustisk gitarr, elgitarr, elbas, piano, keyboard, sång, trummor, men även band som är en liten specialitet för mig. Tillsammans med det så finns det också en liten grej jag gör som jag håller i musikproduktion, programmering. Jag har jobbat som artist och i band i säkert hela mitt vuxna liv. Jag turnerar världen runt och jag har även jobbat mycket som producent och låtskrivare med svenska och internationella artister. Allt från NSYNC till Scorpions, Backyard Babies, Sardom Fine. Jag kan välja många, men har vid senare tid faktiskt valt att förlägga min dagliga verksamhet hit på Popskolan, med även för att jag fortfarande är aktiv på alla dessa plan. Så att jag finns här i stort sett hela veckorna, så att det bara kommer till mig.